fiasko. Så kan man sammanfatta racingföraren Robert Dahlgrens gångna säsong. Men femteplatsen i TTAs total, den har han nu lämnat bakom sig. Han tittar istället framåt mot nästa år och med ett nytt fysteam bakom sig så tränar han nu hårdare än någonsin. Men han sitter inte i bilen utan den här perioden fram till i april så förbereder han sig istället i gymmet. Ja, det är jätteviktigt. Framförallt för vi tar ju inte in någon luft i bilen. Vi har ju helt stilla sittande luft, vi har ingen luftkonditionering. Vi har ungefär 60-65 grader i bilen när det är 20 ute. Så det blir väldigt varmt, väldigt kvavt. Syreupptagningen är ju grunden för koncentrationen. Alltså. Kondition är ju koncentration. Sen styrka, det måste vi ha för att klara av G-krafterna vid varje inbromsning, kurvtagning och så vidare. Så det är jätteviktigt att ha bra kondition. Han har ett mål och det är att bli bäst, stå överst på pallen när säsongen är över. Och drivet på gymmet är det absolut inget fel på. Det är snarare så att han måste bromsas istället för att peppas. Jag vet inte, jag är väl lite sådär kanske skev. Jag gillar lite grann smärtan man får av träningen. Det är liksom ett tecken på att man har gjort någonting bra då. Det får ju inte ta för ont, men då, det har det inte gjort än, så vi får köra på. Men många runt omkring, de har svårt att förstå varför en racingförare ska träna så hårt off-season. De som inte är insatta ser inte sporten som speciellt fysiskt krävande. Jag får ofta frågan. Så på gymmet så brukar man ibland säga när man kommer, du är här så ofta, varför ska du vara här så ofta? Du sitter ju bara still på jobbet. Och då är det ju skönt, då kan man ju säga det. Jo, men det gör jag. Man får ju ta sig från PS3 och komma på gymmet och göra någonting. Bara för att reta dem lite grann. Men jag tror inte man kan vara för... Alltså du kan inte vara för vältränad när du håller på med en koncentrationssport. Du, fjolårssäsongen för dig var inte så jättelyckad. Och här var ju milt uttryckt. Det var skönt. Hur jobbar du nu för att göra en ännu bättre säsong? Nej, alltså allt annat än att vinna är för dåligt tycker jag. Jag har alltid kört för att vinna och det är det som är drivkraften. Sen jag var liten, alltså från när jag var 9 år och åkte på min första tävling och grät hela vägen hem från tävlingen i 13 mil från Umeå för att jag inte hade vunnit. Nu har jag slutat gråta, det är ungefär skillnaden tror jag.